August Strindberg kallade Sven Hedin för en lantmäteriaskultant. Axel Odeberg kommer till en lite annan slutsats i sina tre böcker om Hedin och en bok om Sven Hedins medhjälpare Hertig Larsson. Men frågan är hur outforskat var det här området som Hedin besökte? Varsågod. Ja, många områden. De var inte kartlagda. Andra människor hade rört sig, men inte överallt. Så, ja, landskap. Så tänker ni, skulle inte det här handla om landskap när ni ser de här två porträtten? Men det ska det. Det ska handla om Lopöknen i östra Xinjiang. Okej, så att de här två herrarna, alltså som sagt, det kommer att handla om landskap, men de här två herrarna, de är så intimt förknippade med det här landskapet som jag ska prata om, så att jag måste presentera dem innan jag går vidare. Den ene är Ferdinand von Richthofen, professor i geografi vid Berlin universiteten, framstående geograf och Hedins främste vetenskapliga inspiratör. Den andra heter Ördek. Han var Östturkestan, eller uigur som man skulle säga idag. Han tillhörde Hedins fotfolk, trotjänarna, och var egentligen den som gjorde den sensationella upptäckt som utgör Hedins kanske största bidrag till arkeologin och historieskrivningen om Sidenvägen. Men nu över till landskap. Häng med. Som ni ser så är det här ett extremt monokromt och dammigt landskap. Så dammigt att jeepsnorkeln krävde en kondom. Här har inte funnits någon växtlighet att tala om på 2,5 eller på 1,5 årtusende. Det vet vi tack vare Hedin och Richthofen och Ördek. Ördek för att han råkade snubbla över ett öknens uppslukade Atlantis. Richthofen för att han dirigerade Hedin till just detta landskap med uppgift att utreda dess hydrografi. Det stod nämligen en vetenskaplig strid i Europa om hur det förhöll sig med Lopöknens vattensamlingar. Den ryske upptäckaren Przewalski hade nämligen noterat förekomsten av en sjö där. Här nere hade han sett den här sjön i Lopöknen. Han menade att den var identisk med den sjö som på gamla kinesiska kartor kallades Lopnur. Problemet var bara att de gamla kinesiska kartograferna, de hade placerat Lopnur en breddgrad. Här har vi då Przewalskis sjö och det här är de kinesiska kartografernas sjö. Przewalskis enkla förklaring till det här var att kineserna hade ritat fel. Richthofen hade en annan teori. Enligt honom handlade det om två olika sjöar. Att det längre norrut i Lopöknen faktiskt borde finnas ännu en sjö, eller i alla fall spåren av en. Hedin höll på Richthofen i Lopnortvisten och såg som sin uppgift att bekräfta läromästarens tes. I slutet av mars 1900 kom hans lilla karavan således kryssandes mellan Lopöknens dammiga lerhögar på jakt efter den sjö som Richthofen ansåg borde finnas där. Den 28 mars blev en triumfens dag. Marken där de drog fram var beströdd med snäckskal. Hevreka, han hade hittat det. Beviset för att det hade funnits en sjö i Lopöknen där Richthofen hade sagt att det borde finnas något. Den här karavanen den drog då fram ut med det som var Lopnors strandlinje. Där fanns bland annat gamla husruiner som de grävde i. Och på den platsen så glömde Ördek en spade. Och det blev det banala preludiet till en av Hedins största upptäckter. För när Ördek sen gick tillbaka för att hämta spaden så blev det sandstorm.
och han gick vilse i det här totalt konturlösa landskapet. Och när han sen mirakulöst hittade tillbaka till Ledin efter något dygn, så hade han inte bara hittat sin spade, utan ruinerna av en hel stad. Och med sig hade han då några ornamenterade brädlappar som fynd från platsen. Hedin startade utgrävning. När fynden hade analyserats så visade det sig att man hade hittat resterna av det legendariska feodalkungadömet Lulan. Det var känt från äldre kinesiska skrifter, men ingen visste längre var det hade legat. Alltså inte förrän Ördek snubblade över ruinerna i sin jakt på en kvarglömd spade. Upptäckten var ju sensationell, den revolutionerade forskningen om sidenvägen. Men vad var det för forntida ekologisk katastrof som hade drabbat den här gamla sidenvägsknutpunkten vid Lopnor? Ja, svaret på den frågan var att sjön hade torkat ut. Och det här gav Hedin fastare grund för den teori han själv hade utformat om Lopnor, sammanfattad i begreppet den vandrande sjön. En sjö som likt en pendel bytte plats mellan ett nordligt och ett sydligt läge. Enligt teorin då skulle flodvattnet i framtiden, så här såg det ut på Hedins tid, då kom vattnet ner här. Enligt Hedins teori så skulle den här floden här, den skulle byta lopp och komma här istället och fylla på här bort. Samtidigt som den där sjön, Karakorsund som den kallades då, skulle torka ut. Och han betraktade det som samma sjö. Den bara flyttade, den vandrade. Hedin hade gjort observationer som tydde på att processen redan var igång. Karakorsund höll på att gro igen med vass. Men ännu var det här bara en obekräftad teori. Kritiska konkurrenter lät sig inte övertygas. Men bara 25 år senare skulle Hedin få sin teori vidimerad IRL, in real life. Som flax hade han att det som enligt teorin blott skedde med 1000-årsintervall inträffade i hans livstid. Floden ändrade lopp, Karakorsund torkade ut och Lopnor vandrade åter till sitt gamla bäcken i norr. Hedin fick höra talas om det här 1928. Då skickade han två medarbetare, svensken Nils Hörner och kinesen Parker Chen, att kartlägga den här sjön. Själv fick han vänta i 6 år innan han kunde se sin teori med egna ögon bekräftad. Den 5 april 1934 startade Edin en flodfärd mot Lopnor nedför den tidigare uttorkade floden Kumdarja. Efter 6 veckors resa kunde han äntligen för första gången glida ut på den återuppståndna sjön. Det var liksom, man ser inte land mycket därför att landskapet är så platt runt omkring. Platsen där Hedin la i de här farkosterna för färden mot Lopnor heter Julli. Så här såg det ut då när de la ut sina kanoter 1934. Så här såg det ut 70 år senare. I Julli finns för övrigt ett minneskapell över Ördek. Det är uppsatt av den lokala regeringen. Och när jag var där så hade jag förhoppningar om att få träffa Ördeks sonson, men han hade rest bort möjligen på pilgrimsfärd till Mekka. Nu ska jag då ta med er på en resa som går här uppifrån Julli. Här, den här vägen ner till Charlik och så vidare bortåt. Och sen ska vi hit till, ja det står Miran här men det är fel, Abdal ska det stå. Och sen vidare och upp mot Lopnor och till Lulan som ligger där uppe. Vägen söderut från Julli löper platt
genom ett mycket platt landskap med Tarimfloden till höger och en starkt salthantig våtmark till vänster. Folks bostäder. Här ser vi till vänster en bild tagen av Edin. Och här ser vi en bild tagen av mig 100 år senare. Som ni ser så är byggnaderna i stort sett likadana. Det är strån och lera. Byggs fortfarande upphottade med en solpanel på taket. Vi stannade också vid en gammal poppel som sägs vara 800 år gammal. Och enligt den lokala legenden så rastade Hedin här en gång. Färden bär vidare mot Charelik, där Hedin hade basläger då han utforskade Lopöknen. På den tiden var Charelik en liten agrar idyll och något av den stämningen kan man säga lever kvar fortfarande även om det finns ett modernt centrum. Nästa mål är byn Abdal. Dit kom Hedin i kanot genom Karakorsons vassruggar. Nyfikna bybor tog emot. Helt i enlighet med Hedins hydrografiska teori är Abdal idag helt uttorkat och övergivet. Så når vi då Lopnor, kvadratmil efter kvadratmil av förtorkad sjöbotten. Här har inte funnits vatten sedan mitten av 1970-talet. Men nu beror det inte på naturliga hydrografiska förändringar utan på konstbevattning uppströms. Mitt ute på den här vida sjöbottnen står ett monument över Parker Chen och Nils Hörner som alltså kartlade sjön i början på 30-talet. Det är Chens dotter som har satt upp det här. Hon heter Chen naturligtvis och så heter hon Yardang i förnamn och Yardang är en lerhög i öknen. Nu närmar vi oss då Lulon och då hejdas vi av en vaktpatrull. För det här är ett område som Kina har järnkoll på. Det är förbjuden militärmark. I de här trakterna provsprängde man sina kärnvapen. Men min guide ringer ett samtal över sin satellittelefon och vi får fortsätta. Och till slut kommer jag fram till Lulan. Som första västerlänning sen Hedin var där på 30-talet säger guiden och jag vill gärna tro honom. Jag går omkring och letar samma kameravinklar som Hedin hade. Här ser vi det här, den här byggnaden. Den är intressant därför att i det här högraste båset här där hittade Hedin den skriftliga dokumentation som berättade att den här platsen var Lulong. Den mest karaktäristiska landmärket i Lulong är den här tornliknande ruinen som tros ha varit ett buddhistiskt tempel. Man ser att det har hänt lite på ett sekel. Sen Edin slog sina plåtar har tornet tappat i både resning och volym. Det beror på de eroderande sandstormar som nästan permanent sveper över Lopöknen. Jag hade turen att slippa den när jag var där. Vinden och sanden förvandlar långsamt Lulans ruiner till damm. Ett par millimeter om året försvinner. Hedin skulle dock fortfarande ha känt igen sig, vill jag påstå. Alltså, man tar inte Hedin på allvar från början som vetenskapsman därför att han mera har en image av en järv äventyrare och upptäcktsresenär. Det tar alltså tid att få det här genomslag för idén också därför att han inte har ett vetenskapligt anseende. Ja, alltså man kan ju säga att vetenskapsman blev han med tiden. Med jobb på fältet så blev han så småningom en vetenskapsman. Men hade samtidigt hela tiden skepsis på sin egen förmåga. Han tackade nej till att bli professor i Göteborg till exempel. Han betraktade sig inte som fullblodsvetenskapsman. Nej, han var för sugen att komma ut i fält. Okej. Han tyckte om, det här var ju det han älskade, att vara ute och leta. Det här, alltså, att hitta en sån här stad som han gjorde, du kan ju tänka dig vilken
Vilken triumf. Och du själv, alltså, har du också sådär ögonblick? Både du känner, här är jag första vite man på länge, och jag förstår plötsligt Hedins fascination vid ödemarken och de oändliga vidderna. Alltså, jag tycker ju att det är kul. Men och att få höra att jag var först där på, man blir 70-80 år, det är ju roligt. Det behöver inte vara osann, med tanke på att det sannolikt inte skulle komma dit nu mer under Xi Jinping, och att det under Mao-tiden absolut inte gick. Så att, helt otänkbart är det inte att det var. Får jag bara nämna det här namnet, Karolinen Johan Gustav Renat, ja, som Strindberg använde som vapen, men som uppenbarligen har kartlagt en del av de här trakterna. Mm. Hur förhåller sig det med detta? Ja, det är ju riktigt att han har ritat en karta över det här. Som Hedin kände till och hade hjälpt? Inte då, men han fick ju veta sen. Ja. Han har inte haft någon hjälp av den här jorden, men som sagt, han fick senare veta utav Strindberg. Ja. Tack så länge, Axel. Och Jan Romgård ska berätta mer om Kina Gunnar Andersson och hans roll i den här kinesiska expeditionen. Jan, är du redo? Ja, då kan vi starta klockan. Det är 1000-kronorsfrågan det här. Det handlar om Johan Gunnar Andersson, Sven Hedin och Kina. Och jag tänkte vi ska titta på politiken i det här temat. Vi har Johan Gunnar Andersson till höger som var polarforskare och geolog, paleontolog, och som var chef för Sveriges geologiska undersökning. Och så blev han kallad till Kina 1914 då han blev rådgivare av Kinas regering. Mannen längst till vänster behöver jag inte ens nämna namnet på, det vet vi redan vem det är. I mitten, och det är det ska handla om, är den svensk-kinesiska expeditionen. Det här är taget, det här fotot i fält. Under flaggan här står Xu Bingchang, en professor vid Pekings universitet, som leder expeditionen på den kinesiska sidan. Kort bara, här är flaggan också. Det är expeditionens namn på kinesiska som börjar med Xi Bei, alltså nordvästra. Så det är nordvästra expeditionen, eller nordvästra missionen, The Mission to the Northwestern China, som den heter. Och vi sätter igång. Och kort bara, att den... Så det hänger med vad det ska handla om. Vi börjar med Andersson, hans samarbeten och upptäckter. Sen tar vi Hedins expedition som jag menar då är en fortsättning på Anderssons arbeten. Och så tar vi motiven på Kinas sidan. Och nu är det Kina i blickfånget. Jag tror det är Hedin som spanar med en kikare faktiskt vid bilen där ute i öknen. Och det här kommer gå undan. Vi har ju den klockan tyvärr som tickar, så att det är att hänga med. Okej, då går vi till 1914. Nu är det en tidsresa här. Det Kina som Andersson möter är under väldigt kraftig förändring. Qing-dynastin har fallit 1911. Nästan en internationell trend kan man säga. Vi ser vad som kommer hända i Ryssland och så vidare. Och då är det en krigsherre som heter Yuan Shikai som ger en ny regering beskydd. Men det, i den här regeringen så finns det en del progressiva krafter. Man vill ju bygga en modern stat efter västerländsk förebild. Men det är väldigt svår balansgång med krigsherrar som står runt landet, stormakter vid landets gränser och en väldigt dålig ekonomi i regeringen. Då kommer Andersson dit. Han lär känna två väldigt unga vetenskapsmän som är fast beslutna att bygga det nya Kina. Mannen till vänster där, det är Ding Wenjiang som leder en liten geologisk avdelning. Han har två anställda, varav ingen kan någonting om geologi. Och så småningom, under två år, så bygger man upp en geologisk undersökning och den byggs efter svensk modell. Och det är Anderssons uppgift tillsammans med Ding Wenjiang. En annan person som samarbetar med honom är Wen Wenhao, som är den första kinesiska geologen som tar en doktorsexamen. Och han kommer in ganska snabbt och blir chef för Kinas geologiska undersökning efter Ding. De här två namnen är väldigt spännande i Kinas historia. Wen Wenhao kommer att bli premiärminister. Från 1916 så bygger man upp en ny form av samarbete. För nu har man den här undersökningen. Den består ju framförallt av, vi hörde beskrivningen, lantmätare. Det är personer som vill ut och mäta och kolla saker. Men de är inte vetenskapsmän. Och det vill man ha hjälp med för att bygga det nya Kina.
Men det saknas medel. Regeringen fattar inte varför fossil är intressanta. Men det tycker ju Andersson och de här två personerna. Han fixar pengar från polarforskningen i Sverige. Och det finansierar båda teamen från Sverige och Kina i fält. Och att publicera alla rapporter i Kina och att utbilda kinesisk personal. Och i utbyte får Sverige behålla hälften av fynden. Mycket framgångsrikt. Sensationella upptäckter. Andersson upptäcker första neolitiska kulturen i den här byn i Kina 1921. Och det är utgrävningar med Kinas regering. Och det är den första starten på modern arkeologi i Kina. En annan kines, Tan Shichou, han hittar den här dinosaurien. En skum dinosaurie, fyrfotad, som har fågelfötter av allting. Det upptäcker man 1922-23. Och det är de första vetenskapligt utgrävda dinosaurierna. Utanför Peking 1921 så upptäcker man tänder ifrån en förhistorisk människa. Och det här presenteras den 22 oktober 1926 i Peking. Och närvarande är Sveriges kronprins Gustav Adolf. Och det här är en världssensation. Det är då den äldsta förmänniska, menar man, som någonsin har hittats. Samma dag så är det förhandlingar om en ny expedition. Kruxet är att Andersson är på väg hem. Man behöver en ny person. Och man telegraferar, här ser man inte den tyvärr, efter Hedin. Och det här är, om man skulle lyfta upp den, skulle man se att det är från 4 november 1926. 22 oktober har man presenterat Pekingmänniskan. 4 november så är Hedin på väg till Peking. Och man skriver ett avtal om en ny expedition 20 januari året därpå. Man har ett avtal 1927 med Kinas dåvarande regering. Men plötsligt är det en opposition som säger nej, vi vill inte ha någon expedition här. Och det är en kommitté på Pekings universitet. Unga forskare rasar mot detta. Och de är välutbildade, kommer tillbaka till Kina efter att ha pluggat utomlands och vill förstås bygga sitt Kina, studera sin historia. En av dem är Liu Banong, som just är ung, 36-årig professor på Pekings universitet. Han har doktorerat i Paris på 1000-åriga skrifter som har tagits ut ur Kina ifrån Dunhuang-grottorna i Gansu-provinsen. Så han är ju rädd att det ska hända igen. Men i bakgrunden här står större saker än så på spel. Det handlar om inrikespolitik. 1926 står Nationalistpartiet i söder och börjar marschera norrut. De väntas komma in i Nanjing snart och ta över Peking, tror man. Sveriges förhandlingar, Hedins förhandlingar med Kina har alltså direkta kopplingar till Kinas 1900-talspolitik. 10 mars så tvingas Hedin och Andersson är med fortfarande åter till förhandlingsbordet. 24 mars går Nationalistpartiets trupper in i Nanjing ledda av Chiang Kai-shek. Han attackerar då vänsterfalangen i partiet som bildar en regering i Wuhan i centrala Kina. Och han skapar en regering i Nanjing. Nu måste han ha stöd ifrån folk för det han nu har gjort. Så han söker stöd från äldre reformivrare som har stor respekt i alla läger. En av dem är Tsai Yuanpei, som här står staty utanför Pekings universitet. Han är rektor för universitetet och ger stöd mot vetenskapliga reformer. 17 april så utses Tsai till partiets centralråd i Nanjing. Han får i uppdrag att bilda en nationell akademi. 18 april, redan dagen efter, presenterar man en plan för Academia Sinica. 26 april, det är alltså 8 dagar senare, så skrivs ett avtal på med Hedin. Då säger de, det är okej, vi skriver på nu. Det har självklart ett samband. Det är väldigt tydligt när Vetenskapsakademin öppnar i juni 1928, Kinas första vetenskapsakademi. Dess avdelningar styrs nu av kommittémedlemmarna, alltså de som har förhandlat om expeditionen. Tsai Yuanpei, han är chef. Meteorologiska avdelningen, de skickar studenter och enligt avtal får de ta över de här meteorologiska stationerna som Hedin har satt upp i Gobiöknen 1927. Parker Chen, som hör talas om, han döpte inte bara sin dotter till Yardang utan en son till Siwen. Så de blev väldigt nära vänner i fält. Och han tillhörde också akademin. Han blev senare generalsekreterare för den kinesiska akademin. Li Ji på arkeologiavdelningen, han vill att man ska fortsätta samarbeta om arkeologin. Det är lite motstånd om det, men han är hela tiden benhård på att man ska samarbeta med Sverige om arkeologin. 1929 och 33 så förhandlar Hedin direkt med Tsai Yuanpei
och med Chiang Kai-shek om en fortsättning på expeditionen. Expeditionen är alltså del av en politisk nationell kampanj om man lyckas nå målen från Kinas sida. Men så förändras motiven och det är storpolitik igen. Okej, 1931 så blir det en förändring. Nu tidigare har annat om den nationella politiken att säkerställa att man får stöd och att man kan skapa en egen akademi. Det handlar framförallt om vetenskapliga frågor även om det är nordvästra Kina. Men nu handlar det faktiskt om geopolitik som vi kommer in på sen i nästa talare. Den 18 september 1931 så invaderar Japan Manchuriet. Man skapar en puppet state där borta och det här är ett spel om Kinas naturresurser. I ett slag har Kina förlorat 4/5 av sin järnproduktion, 1/5 av sitt territorium. Och då är det Anderssons gamla partner som kommer till Kinas försvar. Wen Wenhao får i uppdrag 1932 att skapa en nationell försvarsplaneringskommission som han 1935 döper om till Naturresurskommissionen. Han får en enorm makt. Den här naturresurskommissionen kommer att kontrollera 70% av Kinas industriproduktion. 70% och anställer nästan alla ingenjörer i Kina. Och den får en enorm betydelse i Kinas försvar. Wang får sedan i löpande kontakt med chefsgeologen på den svenska sidan på expeditionen, Erik Norin, och med Hedin. Snabba på rapporterna. Vi behöver kartorna för våra strider med Japan. För det händer saker och ting. 1933 går Japan in i Inre Mongoliet. Och på det här stället har expeditionen 1927 upptäckt järnmalm. En av de kinesiska medlemmarna upptäckt detta. Och där blir det faktiskt strider mellan Kina och Japan senare. Och Japan tar delar av detta och inkluderar det i sin Manchogo. Sen 1933 så blir det en fortsättning på expeditionen med pengar ifrån den kinesiska regeringen för första gången. Och Hedin har i uppdrag att kartlägga vägar. Och det behövs för Kina för att kunna återställa kontrollen i Xinjiang-provinsen där det nu är inbördeskrig. Så 1934 blir Ding Wenjiang också chef för den kinesiska akademin som också står i kontakt hela tiden med Sverige. 1937 bryter fullt krig ut med Japan. Jag säger att det här är egentligen starten på andra världskriget, det här kriget med Kina. Och en fruktansvärd krig som varar alltså fram till 1945. Och intressant är att Kina står i löpande kontakt med Sverige. Från 37 börjar de här rapporterna publiceras och det här är viktigt för Wen Wenhao och för Kinas kamp mot Japan. Händelsen som startar alltihopa i Mukden, nuvarande Shenyang, är förresten skildrat i väldigt bra om någon intresserad på 1931 om man läser Tintin, Blå Lotus. Jag har en slutbild då som vi faktiskt kanske hinner med, som sammanfattar det hela. Svensk-kinesiska expeditionen 1927-35 är en fortsättning på Anderssons samarbeten som också var väldigt framgångsrika. Det var väldigt många deltagare, det är därför det kallas, vi hörde om den vandrande sjön nyss, det här är det vandrande universitetet. Det är 16 kinesiska forskare, 15 svenska forskare, 12 tyskar första året som jag också kan tala om, men de är bara med första året. Och sen är det 2 danskar och 1 estländare och 1 ryss totalt. Och sen är det ett antal medarbetare utöver dem. Det här är en del först av inrikespolitiska motiv, nationalistpartiets kampanj, och det blir framgångsrik. Hinner jag kort berätta om den här bilden? Det här är förresten i fält. Vi ser Yuan Foli till vänster, Hedin där och sen har vi Xu Bingchang. Den här bilden från 1933 tycker jag är historiskt intressant. De här personerna, vi har Ding Wenjiang med cigarren där uppe, chefen för Kinas vetenskapsakademi om några månader. Vi har Hu Shi till höger, en väldigt känd kinesisk filosof och författare. Han blir senare ambassadör för Kina i USA. Han blir chef för Pekings universitet och när Kina splittras så blir han på 50-talet chef för Academia Sinica som har flyttat dit. Här står Tan Shichao, han som var med och hittade den där fyrfotade dinosaurien i Nanjing. Och till höger om honom står en person som blir Kinas näst mäktigaste man efter Chiang Kai-shek och det är Wen Wenhao och Wen Wenhaos son här. 1949 så splittras ju Kina och även akademin.
Hälften av vetenskapsmännen som samarbetar med Sverige är då i Taipei på Akademia Sinica. Kina startar en egen vetenskapsakademi i Peking, och för den jobbar nu Parker Chen efter 1949. Så det är vad jag hade att berätta. Tack så mycket. Spännande som värsta tv-serien. Jag tycker du ska göra ett manus av detta. Sälja in till något bolag. Det kan bli jättespännande för alla turerna hit och dit. Men du, vad betyder det här expeditionen för de svensk-kinesiska förbindelserna efter 45? Fick vi en cred för detta? Ja, det är ju det som är kruxet. Alltså, vi borde ha fått mycket mera cred. Men det som händer är ju att vi har ett andra världskrig som dyker upp, och sen att vi har inbördeskrig i Kina. Så att det är en och det här är ju fortfarande en väldigt svår sak, och naturligtvis väldigt svårt också för de vetenskapsmän man samarbetar med det som har varit. Och jag kan ju berätta en del, det hände ju saker och ting i Folkrepubliken med de här vetenskapsmännen. Yuan Foli, längst upp till vänster till exempel, hans son har intervjuat och träffat Yuan Ding, som tyvärr är borta nu tror jag. Men han berättar att hans far råkade väldigt illa ut under kulturrevolutionen. Och på 60-talet när han själv började läsa geologi, hans son alltså, fanns inte en enda utav rapporterna, och de är väldigt många, jag tror de är 57 stycken totalt nu ifrån den svensk-kinesiska expeditionen. Inte en enda fanns att få tag i Kina. Sverige bidrog med väldigt mycket. Fick vi mycket tillbaka till svensk-Kina-forskning på hemmaplan? Ja, alltså, det här är ett oerhört tvärvetenskapligt projekt. Jag tycker att Sverige inte har tagit hand om det ordentligt faktiskt. Därför att vi hörde lite grann om klimatforskningen som Axel berättade om. Och det här är ett modernt material kring en region som är oerhört viktig för att förstå klimatförändringarna. Och för att lista ut vad som har hänt i historien när det var sämre klimat och blivit bättre klimat. Och någonting vi kan lära oss för framtiden när vi verkligen behöver det. Och, men det finns mycket data, bland annat på KVA tror jag, brev och sånt. Ja. Vem är det viktigaste namnet av svenskarna, Andersson eller Hedin? Nu är det ett Hedin-seminarium, så borde jag säga Hedin. Men jag tycker Andersson också är en oerhört spännande forskare naturligtvis. Men med Hedin ska man säga, så är det ju alla de där 15 svenska forskarna intressanta som är med. Tack så väldigt mycket. Tack. Christian Abrahamsson ska berätta om Rudolf Kjellén som försvarade Hedin under Strindbergsfejden, så att de är lite grann förmodligen samma andas barn. Så, ja. Välkommen. Tack. Tack så mycket. Efter att ha ägnat merparten av de två senaste decennierna åt att studera geografins idéhistoriska utveckling har en tanke, eller kanske en fix idé, kommit att formas. I sin simplaste version består denna tanke av att geografin som disciplin utvecklas i två skilda affektiva register. Geografihistorikern David N. Livingston har i sin numera klassiska studie över geografins idéhistoria, The Geographical Tradition, halvt på skämt, halvt på allvar, hävdar att geografins historia borde vara barnförbjuden. På samma sätt har den franska geopolitikern Yves Lacoste hävdat att geografi i den slutgiltiga analysen handlar om krigföring. Samtidigt som Livingston och Lacoste har rätt i att geografins historia är något av ett skräckkabinett, är den dock även full av emancipatoriska projekt och idéer. En annan, menar jag då, parallellt löpande mindre tradition som många gånger är förbisedd. Man kan nämna personer som Alexander von Humboldt, Franz Boas och kanske också Sven Hedin. Det är ju det perspektivet som Livingston och många med honom anlagt på den geografiska traditionen. Det är inte förvånande att geografin sedan den under 1600-talet börjar anta former som vi kan känna igen som geografi, till exempel i holländaren Bernardus Varenius Geographica Generalis, var och är ett av maktens viktigaste verktyg. Inte minst gäller det för de framväxande nationalstaterna och imperierna, för vilka geografin och dess syskonvetenskap, kartografin, var helt centrala när det gällde att kolonisera, kontrollera och styra vidsträckta imperier,
som det iberoamerikanska eller det brittiska. Men om det affektiva register vi kan sammanlänka med en vilja till makt på många sätt bidrar till att geografin blir en, så att säga, nyttig vetenskap, så existerar det andra register jag har i åtanke parallellt som en slags ständigt immanent potential som när som helst kan ge sig till känna. Inte minst blir detta tydligt i upptäcktsresornas geografiska historia. Resornas syfte var förvisso praktiskt och inte sällan var konsekvenserna för de människor som hamnade i deras väg katastrofala. Samtidigt så kom dessa resor att förändra förståelsen av världen, vidgade tänkbaras horisont och omforma fantasin. Hösten 1999 läste jag statskunskap i Uppsala. Den dåvarande innehavaren av den skytteanska lärostolen, Leif Levin, beslutade att hänga upp porträtt av några av sina föregångare i ett antal undervisningslokaler som institutionen precis hade flyttat in i på Gamla torget i Uppsala. I sig ett helt normalt förfarande vid de flesta universitetsinstitutioner. Kanske inte nu längre då när man tar ner sådana porträtt för att det är för många vita män. Men ett sätt att hedra och minnas ämnets tidigare professorer. Beslutet att uppkalla ett rum efter den i särklass internationellt mest berömda innehavaren av lärostolen, Rudolf Kjellén, väckte emellertid mycket starka känslor. Flera personer sade sig inte vilja undervisa i ett rum uppkallat av efter Kjellén. Kompromissen blev att rummet fick heta sammanträdesrummet och inte Kjellénrummet, men att Kjelléns professorsporträtt ändå fick hängas upp i rummet. Kjellén hade då varit död i 77 år, men kunde uppenbarligen fortfarande väcka starka känslor. Ödet att raderas ut ur offentligheten är han knappast ensam om att drabbas av. I ett samhälle som det svenska, som mer än de flesta kom att präglas av ett radikalt brott mellan ett före och ett efter andra världskriget. Vi har emellertid under de senaste decennierna kunnat se hur en rad av de tänkare som representerar en del av historien vi en gång för alla trodde oss ha lämnat kommit att återvända. Inte sällan har det skett genom bakdörrar i offentligheten. Något som är tydligt inte minst i den reception som sedan 70-talet ägt rum av nazisternas så kallade kronjurist Carl Schmitt. En reception som inte sällan skett i vänsterkretsar. Den stora vändpunkten för tysk geografi, som jag kommer att tala om nu, inträffar runt 1860 i och med publiceringen av den tyska översättningen av Charles Darwins On the Origin of Species. Det häpnadsväckande är att Darwins bok ges ut på tyska bara ett par månader efter att den kommer på engelska. Det finns flera förklaringar till varför Darwins idéer kom att påverka geografin mer än många andra vetenskaper i Tyskland vid denna tid. I sammanhanget bör nämnas att bara ett år tidigare, 1859, hade Karl Ritter avlidit, som för övrigt undervisade Karl Marx i geografi. Ritter var innehavare av den finaste lärostolen, den i geografi vid Berlins universitet, och var centralgestalten kring vilken geografin som modern vetenskap och universitetsdisciplin hade börjat ta form. Den geografi som Ritter och hans lärjungar förespråkade kan något förenklat beskrivas som en kartläggning av jordens olika regioner. Ritters storverk i 30 band var en erdkunde. Samtidigt var geografin för Ritter en syntetisk vetenskap vars syfte var att förstå relationen mellan människa och natur. Han var vidare starkt influerad av Herders filosofi och menade att relationen mellan människa och natur måste förstås som en enhet. Hans nationsideal var också herderianskt i så mått att målet för en stat måste vara att uppnå en stabilitet och ej sträva efter expansion. Det faktum att Ritters dominans delvis kom att upphöra i och med hans död möjliggjorde en stark nyorientering av geografin.
Men den snabba receptionen av Darwins idéer i tysk geografi kan delvis förklaras i relation till den yngre generationens utbildningsbakgrund. Det är relevant att ingen av dem hade studerat för Ritter i Berlin. Friedrich Ratzel, som var den stora mannen i tysk geografi, var ursprungligen utbildad till zoolog och geolog. Och hans kolleger, Ferdinand von Richthofen, som vi redan har hört nämnas, och Alfred Kirchhoff, som båda två var två av Sven Hedins lärare, hade liksom han själv följt Heckels föreläsningar i Jena. Tidigare generationer av tyska geografer, med undantag för Alexander von Humboldt, hade präglats av ett starkt humanistiskt kunskapsideal. De här tre som jag har nämnt, deras kollega Oskar Peschel, som hade samma bakgrund, hade redan 1860 inlett en stark kampanj för Darwins idéer i tidskriften Das Ausland. I en recension av Darwin formulerar Peschel för första gången begreppet Lebensraum. Syftet var att översätta och omformulera Darwins hypoteser i en geografisk terminologi. Lebensraum var ett sätt att understryka att Darwins hypotes om ett naturligt urval först och främst måste förstås som en jordbunden process, grundat i det faktum att livet som sådant kräver rumslig utbredning för att uppkomma och existera. En ytterligare anledning till varför darwinismen kom att inlämnas i den tyska geografin var dess direkta användbarhet i formulerandet av en ny geografisk föreställningsvärld som ideologiskt kunde understödja idén om expansion. Ett expanderande Stortyskland. Geografin kunde spela rollen som verktyg i ett begynnande nationalstatsprojekt samt i ett begynnande kolonialprojekt. Det är ingen slump att det bara under 1870-talet skapades 13 nya lärostolar i geografi vid de tyska universiteten. Flera i kolonialgeografi och i militärgeografi. Ratzels förståelse av staten var inte skild från vad Ritter och andra tidigare hade hävdat. Både Ratzel och Ritter menade att samma lagar som styr över levande ting även styr över nationen. Ett av Ratzels huvudargument i en av hans viktigaste böcker, Politisk geografi, där han formulerar de geopolitiska idéerna, var att den biologiska differentieringen av organismen måste förstås som ett tillväxtfenomen. Denna utveckling av organismen fokuserar specifika funktioner som matsmältning, hörsel och känsel. Dessa funktioner styrs sedan av ett centralt organ. Men för den politiska geografen, till skillnad från biologen, så är det den rumsliga utsträckningen av staten som grundlägger alla andra förhållanden. Så han försökte då formulera en slags syntes med det här begreppet Lebensraum då, för att förstå de olika aspekterna av naturen och människans relation. Så Rudolf Kjellén ser sig själv som en direkt, han träffade aldrig Ratzel. Och hans geografiundervisning var påtvingad honom just för att han arbetade på Göteborgs högskola, som ju var väldigt merkantil i sitt. Den var nyttig i sin approach. Så att tjänsten i statskunskap som han fick hade då påhängt geografi som ett undervisningskrav, så att han valde inte det själv. Men han ser sig själv som Ratzels andlige och intellektuella arvtagare. I staten som livsform så går han till och med så långt som att beskriva expansionen som ett slags kategoriskt imperativ. Kjellén skriver, citat, "Livskraftiga stater på ett begränsat rum står under det kategoriska politiska imperativet att vidga sitt rum genom kolonisation, sammanslutning eller erövring av olika slag." Om vi vill förstå varför de här 77 åren inte hade dämpat aggressionen gentemot Kjellén i Uppsala. Han dör vid sitt skrivbord i Skytteanum. Och sen så
efterträdaren säger i princip att om ni vill ha handledning av mig så får ni släppa allt ni har lärt er av Kjellén, annars är ni inte välkomna på mitt seminarium. Det är Tingsten som har berättat det. Men om vi ska förstå varför han var så, eller varför han är så kontroversiell, måste vi ta i beaktande de två linjer enligt vilka han kan sägas ha varit en viktig inspiratör till den nationalsocialistiska ideologiformationen. De är delvis överlappande men samtidigt inte identiska. Den ena linjen handlar om den organiska statsteori som Kjellén utvecklar i Staten som livsform. Här kan man se tydliga, menar jag då, tydliga paralleller mellan Kjelléns biologiska förståelse av staten och den som senare kommer att utvecklas av tänkare som var tydligt utpräglat nazistiska, som till exempel sociologen Hans Freier och delvis även rättsvetaren Carl Schmitt. Det är dock hos Freier likheterna blir tydligast. Jag tänker framför allt på Freiers Die Revolution von Rechts, i vilken Freier argumenterar för en total stat organiserad som en organisk helhet. Boken kom ut 31. Mycket av det som Kjellén formulerar i Staten som livsform är starkt besläktat med den statssyn som kommer att utvecklas i Tyskland under det sena 20-talet och som då kommer att fungera som inspirationskälla för den nazistiska totala staten. Den andra linjen handlar om geopolitiken som sådan. Och här måste Kjelléns bidrag förstås i ljuset av hur hans och framförallt Friedrich Ratzels idéer kommer att användas inom den tyska geopolitiska skola vars främste representant var Karl Haushofer, som för övrigt också föreläst på Grand Hotel. Och vars främsta organ är den av Haushofer grundade Zeitschrift für Geopolitik. Två viktiga saker att nämna är att Kjelléns geopolitik kan ses som en av inspirationskällorna bakom den nazistiska Lebensraumspolitiken tillsammans med då framförallt Ratzels starkare än Kjellén. Så som den kommer att formuleras genom Haushofer. Geopolitiken som sådan, särskilt i den senare tyska versionen, kom att ses som obenhörligen sammanlänkad med nazismen och dess rumspolitik. Båda dessa linjer sammanfaller i ett fördömande av Kjellén som en representant för vad som kan sägas karaktärisera den konservativa revolutionen eller 1914 års idéer och geopolitiken i dess tyska klädedräkt. Båda idéströmningarna var i alla fall på ytan tydligt emot den liberala staten och den globala ordning i vilka staters affärer framför allt bör vara en del av en internationell rättsordning. Geopolitiken, liksom den konservativa revolutionen, kom att betraktas som uttryck för en ordning i vilken den starke både kan och bör hävda sin rätt på den svages bekostnad. Bra, tack så mycket. Det finns ett nyvaknat intresse för Kjellén. För några år sedan kom en bok, State Nation and Territory, från Södertörns högskola. Vad är intresset och hur kommer det sig? Det är en bra fråga. Jag tror professorn i freds- och konfliktforskning i Uppsala, Peter Wallensten, sa på ett symposium som jag deltog i på 70-talet att när han började resa ut i världen i början av 70-talet, vare sig han kom till Indien eller USA eller så var den första reaktionen när han berättade att han var från Uppsala var Rudolf Kjellén. Det var den, jag skulle säga att han tillsammans med Gunnar Myrdal är vår mest internationellt kände samhällsvetare. Och jag tror att intresset, det följer flera vägar, men jag kan säga att på början på 80-talet så började ett antal framförallt tyska geografihistoriker gräva i den här historien. Är det där sådant grepp som geopolitik och Lebensraum åter är på den politiska agendan som han blir intressant? Ja, delvis skulle jag säga det. Det är ju intressant när man kan titta på CNN och höra kommentatorer referera till Halford Mackinders The Pivot of History och Heartland-teorin i relation till Kina och Ryssland. Då har det hänt någonting, så att säga.